Åh, hej Molly, hur är det? Killar, ni kan aldrig gissa vad som hände. Åh, en historia, berätta. Jag gick i korridoren och jag såg den där vattenfontänen. Jag och? Inget, jag hade bara glömt att det fanns en vattenfontän där. Sen såg jag Carmen, Alan, Tina och Bobbert. Och jag är ganska säker på att Alan och Carmen är mer vänner. Skvaller! Och ni skulle sett rektor Brown. Han hade ont i magen. Sen sa här liten hej till mig. Men om jag ska vara ärlig så var jag lite störd av tränaren. Hon höll på med rören. Men det bästa med historien är slutet. För ni riggade uppenbarligen upp det där för att jag skulle ha något intressant att berätta. Det betyder att vi är vänner. Sann historia!